Göran Hägglund, idag är du på ett av valen sällsynta torgmöten här i Helsingborg idag. Du säger att valrörelsen har blivit väldigt Stockholmsorienterad. Kan du förklara? Ja, jag skulle säga så här. Om jag har varit med. Jag tror att det här är min 11:e riksdagsvalrörelse jag gör. Jag har gjort det på olika nivåer. Och det jag har sett under senare år är att det blir mer och mer medieorienterat. Alltså det blir fler och fler utfrågningar. Allt fler redaktioner ordnar sina egna utfrågningar på centralredaktioner i Stockholm. Allt fler debatter mellan de politiska partierna där man kräver partiledares medverkan, och vi vill ju gärna delta. Det gör att det blir något färre resdagar. Om jag går tillbaka några valrörelser så var det ju vanligt att man gjorde kanske en tredagars turné med ett par övernattningar, och man hade med sig en buss och några journalister som kunde gå av och på under olika delar av den här turnén. Idag så, den här valrörelsen, gör jag kanske ett par övernattningar bara. I övrigt så vill man tillbaka till Stockholm för att kunna medverka i en morgonsoffa eller en kvällssäng. Det har inte blivit några torgmöten i Malmö eller Lund. Och lite till man så har vi trott att du har blivit bortskämd av risken för torkning. Hur ligger det till med det? Nej, verkligen inte. Det där har faktiskt inte förändrat mitt sätt att uppträda överhuvudtaget. Utan vår planering innehåller kanske i den här valrörelsen, ska jag gissa, ett 25-tal möten på torg åtminstone. Och i Malmö har jag varit med allianskollegorna och hållit möten. Och jag har varit i förstås en mängd städer runt om i Sverige, och det kommer att bli fler tillfällen. Men jag tycker att det är otroligt viktigt, dels att självklart att hålla fast vid den egna planeringen, men dessutom så blir det extra viktigt efter en sån händelse att visa att vi, det demokratiska systemet, ger inte vika för enskilda dårar eller våldsverkare, utan vi står upp och jobbar precis som vanligt för att Sverige ska vara ett land med korta avstånd mellan väljare och valda, och vi ska kunna finnas på gator och torg och samtala med människor. Hur ligger du? Ligger du över den här 4%-nivån? Så tror du att du kommer ta dig in i riksdagen igen? Ja, jag är beredd att slå vad med vilken redaktör som helst om han är beredd att sätta emot. Men så sent som i morse kom ju ett par olika mätningar, och vi går uppåt i båda, och det känns som att vi har lite vinden i ryggen. Men hur det går i kampen mellan alliansen och rödgröna, det vågar jag inte riktigt säga om. De rödgröna har ju fortfarande ett rätt rejält försprång. Men det som talar för oss, det är ju att vi presenterar politik i förväg. Man vet vad man får om man röstar på oss, och det är mer osäkert överhuvudtaget vilka man får, och naturligtvis också vilken politik man får med de rödgröna partierna. En sista fråga. Sitter du kvar som partiledare om alliansen skulle förlora valet? Ja, jag har inga planer på att avgå. Det handlar ju både om min egen motivation, men inte minst om medlemmarnas önskemål. Det är de som utser genom sina ombud partiledning. Och min motivation ska också räcka till, och den har jag inga problem med än så länge. Tack så mycket. Tack så mycket.